Det bästa av Norge och det bästa jag vet, citroner. Nu ska jag laga en dessert som nästan är lite för god för att vara sant. Citron, jordgubbar och mascarponeost, det är tre ingredienser som faktiskt håller dig ung och frisk. Det finns inget mer somrigt än det här. Och på sommaren så måste vi ha en dessert, eller hur? Och det är det jag ska göra. Jag ska göra en dessert med jordbär och ska göra mascarponekräm med citron och citronmeliss och massa goda grejer. Jag ska börja med att göra krämen så att den får stå till sig lite. Och då ska vi ha mascarponeost. Det här är en helt ny produkt som finns på Kiwi som ni ska använda mycket av ny sommar. Vi tar i den i skålen. Jag ska i lite melis. Jag ska ha i lite citronskal och saften ur en citron. Och som ni vet, är ni citronerna lite hårda så se till att massera dem lite. Mjuka upp dem innan ni pressar dem så att fruktköttet lossnar och då blir de ju saftigare och enklare att pressa ur saften ur. Vi använder handen som sil, helst om den är ren. Ska vi bara röra runt detta. Mascarponeosten med citronskalen, saften, melisen. Så. Då ska vi ha i lite citronmelis. Massor med citronmelis eller mynta. Det kan ni ta vad ni vill. Och det enklaste sättet när man ska hacka, gör det till en liten boll och sen så bara finhackar man. Och viktigt när man hackar örter är att man har en väldigt, väldigt vass kniv. För vad som händer annars är att man trycker sönder örterna och då blir de bruna. Och det är inget kul. Är ni med? Så tar vi lite kräm. Nu ställer vi det här åt sidan så ska jag snart ha rör ihop det. Men först så ska jag ta och rensa lite jordbär. Man ska vara rädda om luften i krämen. Smakar vi på den? Och den är nydlig. Och sen är det bara att lägga en stor klick av mascarpone och citronmeliskrämen ovanpå jordgubbarna. Och sen är det klart. Det här är så gott så att du måste dela.